Jag har läst en bok som heter Inbrott i skolan. Författare heter Elena Lilleste. Illustratörer Eriksson och Lindberg. Det är 110 sidor i boken. Texten i boken är liten och ganska lättläst. Datumet jag läst ut boken var 14/12/2011. Tror du att detta hade kunnat hända i verkligheten eller är det bara fantasi? Jag tror det är fantasi, för två barn kan inte fånga in fyra vuxna tjuvar ensamma. Finns det något mer som författaren har skrivit? Finns hotet i livet? Fick pengar annars? Kommer de från skolan? Mord i blicken och mörka hemligheter? Berätta hur du har känt efter att du har läst boken. Skönt att jag har läst ut den. Vad handlar boken om? Att flisen snor klasskassan samma kväll som någon ska lämna tillbaka den, så är det ett större inbrott i datasalen. De tjurna sätter tummen och flisen stopp för. Gjord av Alva. Slut.